Första dagen i HV71 i Oslo Ekonomin, hur känns det att vara här i Kinnarps Arena med sina nya lagkompisar? Ja, känns bra. Spännande att träffa alla och köra igång med tester och så. Så att, känns kul. Vad har du fått för intryck här? Bra intryck. Alla verkar jättetrevliga och det ska bli kul att komma in i det ännu mer. Så att det är ett bra intryck. Var det många bekanta ansikten eller var det många nya ansikten? Ja, två kände jag från tidigare. Kindvall och Johansson. Så att det här är de flesta har jag mött och spelat emot. Så att man känner en ansikte lite. Men att det här är två kände jag lite bättre sen tidigare. Mm. Vad har du för förväntningar på HV71 och din ankomst hit? Bara det ska bli en kul säsong och vi kommer klara oss bra som lag och jag kan hjälpa till där så mycket jag kan, så att det här hoppas vi får en bra säsong. Du har en säsong bakom dig i Nordamerika. Hur var den där? Ja, det var väl så där. Kände att jag ville återvända till Europa och HV kom upp där som ett alternativ och kändes rätt att komma hit, så att det här är, men det var ändå fint att se hur det funkar där. Ja, du har ju spelat i SHL innan. Trivs du med den hockeyn som är i SHL så att säga? Ja, det gör jag. Det kan man säga, så att det här är, trivs bra, så att det känns kul att komma tillbaka. Annars då, den här första veckan med gänget, vad har du för förväntningar på den här veckan som kommer här då? Ja, det blir väl lite tuffa tester här i början och sen ska vi på läger som jag inte vet riktigt vad som kommer hända, så att det här är svårt att säga, men jag hör att det kommer bli tufft, men att väl se fram emot att lära känna lite alla nya lagkamrater och så vidare, så att det här det kommer bli bra. Härligt, välkommen till HV71. Tack så mycket.